Hejsammans, god morgon på er och välkomna till en helt ny vlogg. Idag är det faktiskt en tävlingsvlogg som står på schemat. Och vi ska till Ljungby, för det är deras 3 dagars nationella meeting. Och jag ska vlogga varje dag. Eventuellt åker vi inte söndag, för att om jag nollar om dysfobi, så jag sätter SM-kval då. Fredag eller lördag så åker inte vi söndag, för egen hemmatävling och mamma och Emma måste vara på den, och då får jag och Robin åka själva, vilket jag i och för sig tror skulle gå bra. Men ändå. Så ja, jag har redan varit i salet, jag har redan varit vaken jättelänge. Och jag ska nu äta någonting och packa klart här hemma. Jag har liksom gjort stallet och motionerat snappan och sådär. För det är bara Ronja som ska med till Ljungby. Snappan är inte redo för det än. Men nu så måste jag äta någonting. Och nu har han sagt det. Men alltså, jag är så himla hungrig jag har varit. Och, alltså, jag kan inte ens prata så hungrig jag är. Jag har varit hungrig jättelänge. Så här sitter jag och Zacke nu. Och så går jag och gör lite mat. Eller vad säger du, vännen? Ska vi gå och äta lite? Nu går vi och äter. Alltså, jag är så himla hungrig. Jag vet inte vad jag ska laga. Fast jag funderar på pannkakor. Men jag funderar på om det tar så lång tid. Fast det går väl rätt fort på pannkakor, eller? Har jag fel? Jag bestämde mig för att göra våfflor istället. Jag känner att jag måste ändå bli mätt. För jag ska tävla på det här sen. Eller tävla på det. Men orka tävla med det här i magen sen. Så nu håller jag på att göra våfflor. Det blir nice. Medan jag håller på och steker våfflorna så tänker jag att jag ska skriva packlista. Och stryka det jag packat och inte stryka det jag inte packat och sådär. Så jag får med allting till Ljungby, för det är pinsamt och bara, åh shit, jag glömde någonting. Typ, ja, jag glömde passet. Alltså principen liksom. Så det ska jag göra nu. Så, nu är klockan 9:15 och jag ska faktiskt redigera en liten stund. Eller typ föra in det i datorn, så jag faktiskt kan ta med datorn till liksom Ljungby och kanske redigera i bilen mitt i min dator där, för att den har väldigt konstig batteritid. Och sedan så ska jag byta om och packa det sista och gå till stallet igen om en timme typ. Så ja, nu ska jag redigera. Så nu har jag redigerat och jag redigerar faktiskt klart den och håller på att spara ner den, så jag behöver inte ha med min dator i bilen, vilket är rätt skönt, och jag ändå skulle dö efter typ 5 minuter. Så ja, jag håller på att spara ner den sagt. Jag kommer inte in och ladda upp den nu innan jag åker, för jag ska vara i stallet om en kvart. Jag har inte bytt om än, jag har inte packat någonting jag skulle packat. Jag har nu lite bråttom, så jag måste köra igång nu. Nu har jag snart bytt om, klart. Och jag har packat faktiskt det mesta grejerna jag skulle packa här. Nu är jag snart klar. Jag kan bara slänga på henne i benskydden, sen ska vi åka, för vi är lite bråttom. Vi kommer på att vi måste äta innan. Eller på vägen, så det ska bli donker på vägen. Tagga! Så Ronja. Då drar vi. Så ska vi gör det. De här ska vi ha med oss till Emma. Nej Ronja. Nu går vi. Kanske man ska ta med sig regnjackan. Eller ska det regna? Kanske. Ta med den. Den där. Mm. Kom Ronja. Emma, kom och ta dina hörlurar. Nu åker vi. Hittar du hål i nätet? Gott. Hej då Ronja. Shotgun. Va? Nu har bilen jättelänge. Är vi framme snart? Ja. Hur länge? Vi är faktiskt snart. Om en halvtimme? Nej. Mer? Nej. Mindre? Ja. Hur mycket? McDonalds 10 minuter. Nej, inte donken. Nej, inte donken. Vi skulle ju äta mat på vägen, men sen insåg vi att vi åkte och kittlade. Han har ju börjat.
för en stund sedan. Så vi åkte i panik och ätit en burk makrill. Det var lite äckligt, men ja. Och kanelgifflar. Hemma hade det ett skit. Jo, vi har ätit nötter och ja. Äckliga kanelgifflar. Kanelgifflar är gott. Alltså, det är jag som gör dina vloggs. Gör de då. Säg något kul så de kollar mer. Vi tittar det kommer. Så det får bli fler för det. Mm. Och det är roligt. Jag kan faktiskt. Vad roligt. Säg då. De spelar lärt mig. Mm, säg det. Din tränare. Mm. Ja, är du redo? Mm. Hur många bor i Tyskland? Gör mig nu! Jag kunde faktiskt det. Alltså det var inte så kul. Det är så dåligt så att det är roligt. Framme. Oj, så hej och hej, mår du bra? Mm, bra. Då stänger vi lite igen. Bra, så. Ska vi byta pannband till det här. Från det där. Oj, det där till det här. Och sätta på en nummerla som ligger där. Nu ska vi gå till den här besiktiga. Kom, Ronja. Och pannbandet är lite långt ner. Hon blir lite ledsen. Det går utan mig. Kom då. Kom nu. Vi glömde ta benskydd. Vi får göra det framme där. Det går bra. Så mycket att göra. Nej, alltså omhoppningen. Tjenare. Tjenare, Emily. Jag kommer in i kurva och rullar. Ja, men precis. Är det kul att vara på tävling? Som gick kvart. Ja, det höger ut där. Ja, det vet jag. Jag såg inte. Så, nu ska vi transa. Och lasta ut henne. Jag har bytt om, som jag sa innan, eller skrev innan. Ronja har ju benskydd på sig. Så vi ska egentligen bara transa och sadla. Och ha bra kostnader, men det ingår i sanningen. Så nu, styr på träs. Fint. Dags för helgens första start och det är en medelsvår B-bedömning analen med totalfel. Alltså om man har kommit runt första fasen är man vidare till fas 2 ändå. Så länge man inte har ramlat av eller vägt ut sig eller rivit ut sig eller något. Och jag är jättenöjd med den här rundan. Hon hoppade jättefint och jag tyckte att jag red ändå rätt så bra. Jag brukar vara lite skeptisk mot min ridning men jag tyckte ändå att jag red
rätt bra. Det blir så här, jag kortar upp henne lite mycket som jag alltid lyckas göra. Jag vet, jag måste låta henne gå mer med sin naturliga stora galopp. Men alltså jag går inte. Jag måste verkligen träna på det. Det är lite svårt att göra också. Det är inte så att jag hoppar såna här höga hinder dagligen hemma direkt. Så. Men hon hoppar jättefint i grunden som är slut efter nästa hinder som en kombination. Ofta med totalfel så är det väldigt en väldigt kort grund. Så omhoppningen av sig börjar redan nu. Och jag kortar upp henne mycket då hon, alltså jag gör alltid lite plank. Man är lite rädd för plank, okej. Och jag svänger inte någonting för jag satsar fortfarande på nolla. Men efter det här inrätt så är en kombination som är precis vid läktaren. Och Ronja som ni ser kollar upp nu på läktaren och bara oj shit hinder. Och jag skulle egentligen i läget bara sparkat på henne och bara gå framåt liksom. Men jag gjorde inte det, jag var lite seg i min reaktion. Och då hade vi så dålig galopp in så hon klarar oxen helt okej. Men räcker inte ut till räcket och trycker in då två språng och river ut. Men jag är supernöjd ändå och då fick vi alltså 0 plus 4 och kom 3 utanför placering med det. Så det var nog ganska svår bana och många hade fel. Så. Jag älskar goodie bags. Gymtippe. Vad tog du, Emma? Servet. Alltså, jag tyckte att jag var med in. Oj. Vad? Det passar inte. Gör det. Nej, jag kommer välta. Nej. Det tycker inte igenom någonting. Nej, men alltså, det passar, jag lovar. Okej. Okay. Tog du en sallad? Mm. Nice. Hälsosamt. Jag tog en halloumiburgare. Det är också ganska hälsosamt. Jag var bättre. Grattis. Jag tog också halloumi för min burgare. Men du har ju kött och sådär med. Nej, inte jag. Så, folket. Nu är jag hemma igen. Eller har varit hemma på en stund. Det har varit sallat och så grejer. Och låst ur Ronja och tagit ur kroppar och sånt. Och har nu ätit. Hon stör min video. Klockan är 10 om jag inte nämner det. Jag ska ta och lägga mig, jag ska redigera lite först. Och då ska jag avsluta den här videon. Tack för att ni har kollat. Så ses vi imorgon igen. Jag vet inte hur lång den här videon blir. Eventuellt så kanske det blir alltid en video. Men jag tror inte, för jag är väldigt bra på att filma mycket. Så då blir det 3 vloggar istället för en lång. Så vi ses i nästa video. Tack för att ni har kollat, hejdå!